Då var det dags för lite tyngre musik igen. Gruppen Mist of Misery har släppt ett album som heter Absence, och det här är gruppens första skiva på Black Lion Records. Och det är lite grann av en raritet om man har valt att släppa den i en begränsad upplaga. Men den finns tillgänglig på Spotify och Google Play och liknande tjänster. Fast där missar man omslaget som består av en booklet med tjusiga målningar och som är något av ett konstverk i sig själv. Skivan lovar väldigt mycket med ett drygt 3 minuter långt instrumentalt och orkestralt intro betitlat Melancholic Thoughts, och spåren på skivan bygger väldigt hårt på orkestrala arrangemang, vilket faller mig alldeles utmärkt i smaken. Spåren på skivan innehåller en konsekvent stil och en konsekvent kvalitet, vilket i det här fallet är ödesmättat. De vokala insatserna är definitivt att betrakta som instrument bland flera, och jag tycker att det är som allra bäst när man plockar ner ett musikaliskt klimax tillbaka till ett instrumentalt stråkbaserat arrangemang som i sin tur får lyfta tunga och raka gitarrackord. Jag trivde som allra bäst när man nått gitarrsolot på låten Epitaph of Penitence, och även sen hur man plockar ner låten på ungefär samma sätt som den byggdes upp. Skivans starkaste kort ligger då alltså i mitt tycke i att man tar sig besväret att måla upp de ljudbilder som musiken kräver för att komma till sin rätt. Sen som alltid ska man ju komma ihåg att black metal är ju en väldigt karaktäristisk musikstil. Har man det i åtanke, eller är man rent av ett black metal-fan, är skivan Absence av Mist of Misery helgjuten. Det är kanske lite farligt att nämna det starkaste spåret på skivan, eftersom sånt tenderas att ändras när man har lyssnat ett tag. Men om jag skulle säga någonting så skulle det möjligtvis vara Euthanasia, spår nummer 2, som sätter standarden för hela efterkommande plattan.